Mina damer och herrar, varmt välkomna tillbaka till Gäddfemman 2021. En ny dag och nya möjligheter står våra eminenta team inför på egenvalda vatten. Poängställningen inför dag 2 ser ut så här. Jiggar.nu tog 5-poängaren före Team Upplev som fick nöja sig med 4 poäng. Team Sportfiske-giganten knep 3-poängaren framför Böjda Spön med 2 och Sporting 1 poäng. Dag 2 kan börja efter lite faderliga plikter. Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i 100:e år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100:e år. Grattis gumman! Nu ska vi åka ut på sjön, så ska pappa vinna Gäddfemman. Hej då! Gäddfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd Sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Välkommen till EP3, dag 2 för oss. Idag ska vi fiska samma ungefär som igår fast i ett nytt vatten. Vi kommer fokusera på strömmande partier och fiska bakvatten. Där samlas gärna gäddorna för att få sig ett snack. Vi fiskar istället. Hörru. Första kastet, make it count. Idag har vi åkt långt. Vi ligger långt ute i sjön. Har hittat ett grynnområde här som ligger på 3-4 meter. Vi ska fiska av idag. Efter gårdagens stora besvikelse och fiasko är det liksom kun en väg för oss. Det är go big och go home. Så vi kommer gå efter att fånga en tank idag. Det är ingen snack. Vi släpper gräset i alla fall för stunden, även att vi vet att den håller fisk. Men de vill inte hugga. Så vi kommer ligga nu och köra. Det är riktigt gryntfiske nu. Jo! Nu sitter vi här och skannar lite. Ja, myser ja. Vi ska se så betesfisken är kvar. Vi kan fiska på de här gäddorna igen som står runt det här. Än så länge ser det beige ut. Men jag ska hitta dem som alltid. Det gör vi alltid. Ja, här kommer de. Det första lilla stimmet. Betesfisk, gädda. Det går hand i hand. Gädda, så är det. snask. Ja, man måste ju ha mat helt enkelt. Ja, vi avslutar ju bra i förra episoden i alla fall. Ja, det får man väl helt sagt sägas. Första 10:an i Gäddfemmans historia. Trevligt. Vi får väl plocka en till. Jävla brännhet killen alltså. Jag tror det är din tur idag, Riddars. Nej. Nej, fan jag är sval alltså. Riktigt så. Jag har varit sval i 4 år. Och det värsta är, jag bara blir svalare. 4 år. Ja. Nej, men så jävla förlösande förra episoden alltså. Som vanligt, röstar 10 minuter kvar. Drämmer till med den jäkla grisgäddan alltså. Var det ett gösset hugg? Ja. Var det det? Ja. Alltså strama till i grejerna. Absolut. Ja, det är nice. Ja, det är det. Fan vad nice det är. Det är lite speciellt när det är lite djupare. Alltså när de kommer med fart från botten och det är liksom, de bara tar det som det inte är någon morgondag liksom. Ja. Idag behövs det 100 plus och ja, en jädra god portion av tur.
Jiggar upplevde ju ribban igår. Vet ju inte vart de är, men de har bra fiskar i alla fall. Så att, det är sådana vi behöver också. Ja, vi vet ju att de finns här. Det är ju det som är grejen. Men Martin, lova mig en sak. Inte 2 meter från båten. Ge dem 4 åtminstone. Ja, precis. Jag önskar det. Får du upp min pipa där bak? Tack. Jävlar! Du följer det? Ja, jag stod med betet så. Pang! Ja, det där säger. Vi pimplar över båten istället. Vi har letat upp eller rekat upp ett nytt ställe i och med stor avsaknad av vind som ni ser. Så det stället som vi fokuserar på just nu, vi har en strömfåra som kommer ut. Där det trycker på rätt mycket vatten som skapar stora bakvatten på båda sidorna av strömfåran. Och det är där som vi är övertygade att fisken samlar. Både betesfisken och gäddorna som ska dit och smaska. Så att vad vi kommer fokusera på det är fiska av de här bakvattnen och djupfårorna i anslutning till strömmen och även mot stranden. Så får vi se. Vi tror oss veta att det kommer hugga på. En bra grej och ett tips att tänka på när man fiskar. Var inte rädd för att blya lite grann. Jag brukar försöka tänka på att många gånger lägga betet nästan i strömkanten. Låta det segla med och sen jobba ut betet. Precis vid strömkanten är oftast där de brukar att hugga. Ja. Liten. Känns det som. Skiter dit. Spelar ingen roll om det här är 73. Det är ett fisk på pappret. Nu känns den tyngre. Den är liten. Den är liten. Om jag kan lyfta den, då är den liten. Boatflip. Måste jag ändå bara säga, det känns så otroligt skönt att få en fisk i båten. Det här är ett ställe som vi i teorin har trott på. Tack vare avsaknaden av vind så har vi liksom varit tvungna att hitta alternativ på de vattnen som vi känner till bättre. Så att då behöver vi strömmande vatten. Och det här såg väldigt bra ut på kartan. Så vi var här och rekade upp det i form av bara egentligen gjorde en djupkarta. Så att det känns sjukt skönt att få en fisk, en bekräftelse på att vi kanske är någonting på spåret. Det är klart vi är någonting på spåret. Jag hoppas det. Gatorjärki. Oh, nej! Åh! Vad fan. Vad gör vi nu då? Alltså hur... Jag ska blöta den på gäddan och den... Det är 6,4 meter djupt här. Jag badar inte nu. Jag kommer inte ens ner dit. Nej, det gör du inte. Alltså på riktigt. Alltså på riktigt. Lugn. Jag tror att vi har... Alltså be. Pray to the Lord Almighty. Jag tror att vi har dekaler i bilen. Ja, vi måste ju hitta någon fucking jävla lösning alltså. Bra jobbat Björn! Sommargädda. Ja, backup plan. Hitta en mätdekal i båten. För vi har ingen mätbräda. Just nu. Mäten så vi åker och kollar i båten om vi har... Jag tror att vi har dekaler. I bilen. Ja, jag tror det. Ser jag förvånad ut? Jo då. Ja. 72. 72. Godkänns. Liten slämgurka. Cykelpump. Alltså... Det står cykelpump på dekalen. Ja. På riktigt Björne. På riktigt. Men det här är så du också. Det här är ju inte jag. Det där är så det du. Där är ju inte det, det där du. är så du. Fan, det är ingen självinsikt alls. Skojar du med mig? Okej, det var jag som... Hörru, håll i den där nu.
Jag har en personlig hälsning till Jonas Milton. Jag bad honom skicka 2 dekaler. Han skickade 4. Tack Jonas. Ett mardrömsscenario som kunde kostat Jiggar.nu en hel del fisketid om det inte vore för Milton och Team Upplev. Dagens första fisk är landad och det ska bli spännande att se ifall det skiftande vädret blir till teamets fördel eller nackdel. Det händer även saker i båten hos Team Sporting. Det är liten. En liten är värt mycket idag. Snyggt! Ja, en liten gryngädda. Gjorde ingen väsen av sig för 5 öre. Jag trodde faktiskt det var gräs. Men här ute ska det inte finnas något gräs, så man var lite konfunderad. Vi ligger trots allt mitt ute i sjön. Det är 70 meter här ute på sidorna. Fan ser man hem till sin kära grynna här. Hoppas vi på en större. Punkagojan, svartjonker, Darts evighetsstingers. Håller för allt. Och en liten clips ifrån Darts där med. Grynkombon. Är det en Carolina Grynning? Carolina Grynning. Där har du nästa års färg. Lite. Håll lugnt bara. Det är också en sprallis, men det är lugnt. Upp till. Bra! Grym sprallis. Det är sprallisjakt här nu. Det är sprallisjakt. Fan, kanske är lite stöten då. Får vi slänga på här. Gött. Bra Stefan. Ja. Upp. Det kommer en liten grynrackare till här. En Spinky Winky. Den här är nog mindre än fläskisses. Men det spelar ingen roll. Vi tar dem allihopa idag. 75. Dinky Toys, men det är ju mer än vad vi fick igår, så vi tar dem allihopa. Så jag droppar nog åt sidan. Jag gillar att slänga dem ner med huvudet först, så de får lite skjuts i det här kalla vatten, som sticker dem direkt. Så behöver de inte brysa. Det är ett tips jag har fått av Tobias Franstam som jobbar med sånt. Så ner med dem, boom, och så sticker de. Pum, som en raket. Tack för tipset Tobbe. Nu går jag det vidare. Svartblå och transparent, den är skitcool i det här vädret. Det är perfekt färg för det här mulige, regniga vädret. Så vi ser om vi kan få mormor. Där har vi en. Dagens första. Är det precis här? Ja, han är här. Vi måste ju Fast ha han är inte stor. Nej, det är en snipe alltså. Jävlar vad han snurrar. Du får räkna in den där ändå. Ja, vi räknar in den. Det är dagens första i alla fall. Kändes hugget snipigt också? Nej, det var ett stenhårt. Oj, kolla vad han har snott in sig. Ja, här ser ni vikten av att ha en lång tafs. Nu kör vi Darts för karbontafs. Den är 60 cm lång. Jag vet att i butiken så är det många av våra kunder som köper alldeles för korta tafsar. Börjar de med såna här headspins så kan det bli att de snurrar och så åker det in. Hade han snurrat ett varv till så hade linan kunnat komma in i munnen och så hade tafsen gått av. Eller ja, alltihop gått av. Där är han emot. Han klarar är 73 va? Otroligt. 73. Hej då. Oj. Bye bye. Det här fisket är min fan inte gjort för alla då. Det här och harva i obygden. Där du. Nej. Fan händer? Är han på eller? Ja, nej. Jag vet inte vad det är. Nej, det är någon supersnipe eller vad hände? Nej, nu jävlar. Han simmar 180 uppåt. Han fattar inte. Nej, jätteliten. Han är kanske större än din. Ja, ja det är han. Ta han. Jag ska bara... Han har ju lina ut och båten med. Han är bättre än vi tror faktiskt. Eller? Det där är en 80-fisk va? Oj! Så, jag är inte van vid att hoven går så lätt i vattnet. Bonibait. Snask. Den vill han ha. Den vill han ha. Han högg on the drop igen. Han är större än din i alla fall. Jag håller med dig Jonas om att den här hoven är ju superbra. Han är skitbra. Med de här stora maskerna. Jaha.
83 centimeter. Vi tar en större bara, Jonas. Ja, det gör vi. Ja. Lille kämpe. Kom igen och växte större. Hej då. Upplev börjar få upp farten och är hack i häl på Team Sporting som leder denna morgon. För samtliga team är kampen om att fylla pappret igång. Alltså den lazy jerken, alltså den kastar fan till andra sidan den är skön alltså. Känns som ett hett bete när man liksom fiskar på stora områden och letar fisk. Ja, man kan kasta av det. Ja. Snabbt och ledigt. Sen är den rätt tacksam för den. Ja, Man kan fiska till den med lite jag olika kan fiska djup. med den ju för fan. Den bara veva. Ser glad ut. Det är kanske därför den heter lazy jerk. Jag kan visa lazy jerken och alla våra gössiga färger. Kom här Vigge. Färgen jag startar med idag är en punkargoja. Jag valde den bara för att det är rätt så grumligt i vattnet här. Den har en gul fluorescerande buk som är lite UV. Jäkligt läcker färg. Målad av Svartsonker. Det är hans färg i gäddfemman. Smurfen som Ulm har tagit fram. Och snaskarljusen. Riktigt läcker. Det är ju naturlig härlig färg med mycket glitter i. Som Eastfield har målat. Vi har blodlaken målad av Mangenborg. Och så ultra nice. Riktigt sån fluorescerande buk på den också. Massa härliga ränder. Syns bra i vattnet. Speciellt i grumlet. Sist men inte minst en motorulven målad av Wolf Creek. Överläcker. Det är ju den färgen vi har haft bäst fiske på i alla fall. Under både räket och själva tävlingen. Riktigt bra grejer. Ni kommer inte bli missnöjda. Det är helt andra vinden och ju vänt från nordost till sydost. Och blivit klart mildare. Men om man ska klaga nu så är det ju att det är dåligt med vind istället. Men man kan inte få allt här i livet. Det är ju rätt mycket behagligare att fiska idag än vad det var att fiska igår. Plus att man kan förflytta sig på massa olika ställen. Vi har ju ett jättestort grundparti här ute. Som man skulle kunna fiska av om man inte får någonting här inne också. Men detta är ett megaområde. Mega. Kläderna som vi kör är från Vision. Och det är ett superställ som håller en torr i alla lägen tror jag. Det är ju typ samma material som det är en vadarbyxa. Och den står i vattnet med hela dagen. Det blir inte blöt. Så lite regn så här. Jag menar tvättmaskin i all sin ära. Men den kommer hem och blir avspolad med högtryckstvätten. Det är liksom. Det är det bästa av allt. Fortfarande torr. Eller, ska inte rekommendera någon att ta högtryckstvätt. Nej. Tänk mig klara lista ut vad fan jädra gör idag. Nej, vi behöver bara göra någonting. Varför då? Få ny topp. Ska vi åka dit in och prova eller? Ja, det är lika bra. Vi ska göra en lite större förflyttning just nu. Vi byter område. Vi trodde väldigt mycket på det här men någonting stämmer inte idag. Vi har fiskat grunt och djupt men... Båda delarna har vi fiskat. Det har gått. Upp elmotorn. Elmotorn ska upp. Dagens första, ännu ingen jätte men den var efterlängtad för att vi har ju hållit på ett par timmar här nu och kastat så att det var skönt, han högg över typ 8-10 meters djup. Jädrar vilken fin fisk. Om det tyder på ett pelagiskt leverne eller ja, leopardbuk som den kallas. 77.
Talk to me. Gäddorna är lite strömmande. Är lite mer... Nej, inte jättestor. Inte jättestor. Men okej. Jag sitter bara ytterst där. Den får en chans. En chans. Ja då. Behöver inga. Ja, det satt i alla tre. Det såg ut som det bara satt i yttersta. Jag såg. Bra där. Gator jerk igen. Fan, det är effektiv här alltså. Fortsätter vara stekhet. Fan, måste ju vara någonting efter sumpan mätbräda. Jag har 82 här. 82? Ja. Ja. 82. Godkänns. Tack. 82. Ska få gå tillbaks. Någonting har ätit på den. Samma gator alltså som var het igår är het idag. Jäklar. Riggad med 15 grams päronbly, 14 gram. Jättefint så här guldflash i det här. Flashar sjukt bra. Det är bra. Nej, sjukt bra. 2 på pappret. Första timmen har gått. Trots lite strul. Skönt att få en till. Det här var lite bättre. De behöver växa på sig lite mer om vi ska ha någonting med det här att göra. Men det är alltid skönt att få lite bekräftelse. 2 fisk på en timme, det är okej. Kan vi hålla det snittet så blir det ett par stycken på dagen. Och vi måste gå igenom lite små innan vi får de stora. Oftast är det så. Ja. Aj. Fick inte till ett sådär 100% mothugg. Våra eminenta team fortsätter att kämpa trots fiskar som inte är helt på hugget. Och mellan huggen är det alltid trevligt att lyssna in på hederligt tugg kring sportfiskare som på ett eller annat vis sätter sitt avtryck på oss fiskare. Det är gott med det varm kaffe i det här skitvädret. Men det gör ingen för de nabbar idag, så det får gärna vara skitväder. Det är skit i. Jag kan torka på när jag kommer hem. Nu ska jag ta en tank. Boom! Jag ska köra en Pierre Monnieret. First cast, you cast, and then first cast, boom. Inte som Rostan som kör last cast boom. Last cast boom, det är Rostan. Han är fan kingen på det. Han har avgjort hur många dagar både Abborre 500 och Jet 500. Helt sant. Nej, är den stor? Nej. Last cast boom. 10-8. Vilken jävla hjälte han är. Han är fan min idol. Rostan, det är en 150-årig gubbe gömd i en 40-årig kropp. Han är så gammeldags så det är dammar. Han är pseudonymet för bakåtsträvaren. Det är Rostan det. Men vi älskar honom ändå. Är du redo? Nej, lugn. Ja, jag är lugn. Bra gubben! Nu jävlar sitter den! Den är tjock också, men det är ingen meters. Men det är fan vad skönt! Bra skit! Den här grönpoppen, den kändes fan het alltså. Jävlar vad bra! Kom upp bakom betet bara. Gott! Jävla nice! Underbart! Den har verkligen ätit den här. Det är ingen tang, men det är en bättre fisk. Vi behöver en sån. Det är rätt skönt att få en sån här om på. Och gårdagens fiasko. Mike Hybrid tacklade den i ryggen. Håkan Fransson-style med lite blynos i snoken. Vad är det där? 1-0. Ja, det är fan lång. 1-0-2. Fin fisk. Jag minns det. Men det låg en fisk. Uppi. Ah, jävlar! 86. Det känns som jag har hittat ett bra område här nu. Vi bara driftar över ett riktigt stort grundflak. Med mycket sten, det går upp och ner. Den här tog på... Det var 5 meter under båten. Och jag bytte också givetvis till en McHybrid. Blodlak och så lite 10 gram sänke i nosen. Och så tacklade den med Håkan Fransson-style i ryggen.
Då går de så här. Bup, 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 bup. Det vill de ha! Grymt fiskat Team Sporting som fyllt pappret och mer därtill och på så vis greppar tag om ledningen denna förmiddag. Ni verkar ha hittat receptet för dagen på ert vatten. Ja, fan, det är lite hårdare har det varit, men vi har i alla fall fått fisk. Vi har en kvar, så är bättre än igår, men får vi ett papper i alla fall. Där, ja. Nej, jävlar! Jag blir så förbannad, jag blir så arg. Jag satte mothugget, helt perfekt. Det gjorde du tydligen inte. Det gör inget, Jonas. Jävlar vad det slet i. Atjong! Vad var det på? Ja, det här sketet igen. De gillar den där. De gillar den. Men det är lustigt med alla dessa krokar att det inte fastnar. Ja. Nu tror jag. Det här. Liten, va? Nej, han är inte jätteliten. Ja. Han är inte jätteliten. Okej. En uppgradering. Kul om du... Nu går han tung. Går han stånk eller? Jävlar vilket hugg det där var. Han är nog inte klonkstor, men han... Nej. Det är vår tredje fisk. Ja. Nej, 70 fisk. Men det är bra. Jo, men det är vår tredje fisk. Det är det. Det här är en grym grej. BFTs Hookout. Den har tänder både upp och nere på käftarna, så att den får bra grepp om krokarna. De flesta andra sådana här tänger har inte det. Ja, skitbra grej. Nu, 77. Jaha. 77. Kan inte du bara locka hit alla du känner som är jättestora, helst de över 10 kilo. Ser du någon riktigt fet madame där ute, så kalla hit henne, för vi vill hälsa på henne. Vi ska vara jättesnälla om henne. Så, hej då! Ja, vi får se om Miltons meddelande når mottagaren, men för tillfället har Team Sporting tjatat upp störst gäddor på den sammanlagda längden av 272 cm. En bit före Upplev på andra plats, följt av Team Jiggar.nu. Böjda spön kämpar med endast en fisk på pappret och Team Sportfiske-giganten har ännu inte lyckats landa sin första fisk idag. Hej, Christer på Sportfiskeakademin här. Idag är vi ute på Vänern och spinnfiskar gädda, vilket är en typisk grej som vi gör på den här utbildningen. Sportfiskeakademin är ju en skola med gymnasieutbildning på 3 år eller en yrkeshögskola på 2 år. Och det är perfekta utbildningen för dig som gillar sportfiske, men även för dig som jobbar inom sportfisketurism eller biologi och biotopvård inom sportfiske. Så välkomna till oss om du gillar att fiska och vill jobba med din dröm. Du har ju gått på Forshaga nu. Ja. Det tyckte du var nice. Mycket trevligt. Ja, jag brukar säga att det är bland de 2 bästa åren i mitt liv faktiskt. Blev du något klokare? Ja, det tycker jag nog. Sen det är ju lite sån typ av utbildning som, ja, det blir ju lite vad man gör själv av det. Sen har de ju, alltså man praktiserar ju vissa perioder och där har man ju alla möjligheter att liksom välja någonting som man tror att man kommer tycka är roligt. Så har man ju stor chans att komma in den vägen liksom. Man har en utbildning man ska välja. Är man sportfiskeintresserad så ska man absolut göra det tycker jag. Vad är det du gillar att äta? Vad är din favorit? Ja, alltså... Ja, du får ta 3 rätter. Man är ju ingen kostföraktare så att ja, det är svårt att välja. Ja, men 3 rätter, då har du ännu lite att välja på. Vad får snålvattnet att rinna? Pannbiff. Ja, det är ju gott alltså. Stekt fläsk med löksås är ju alltså. Ja, men det kan ju inte gå först. Nej, men det är ju... På en topp 3-lista. Jag tycker hamburgare var så jävligt gott. En himmellurad. Ja, det är ju det gott. Ja. Det är ju det jag säger, det är svårt att välja. Ja. Är du hungrig förresten? Ja. Köttbullar är så gott. Absolut. Med gräddsås. Ja. Fläskestek gillar du också. Med mycket smör.
Ja, nu är det läge att byta lite krokar på denna här. Jag känner på de här att de börjar tappa lite skärpa och det är ju alltid bättre att byta krok en gång för mycket än en gång för lite. Man finns ju inget som man kan reta sig så mycket på som bomma en stor fisk på grund av att man har varit slarvig med krokarna. Och till det så använder jag en BFT fjäderringstång som är jäkligt smidig att jobba med. Det ska gå kvickt och lätt när man byter krok. Och den har bra bett i nosen så det blir enkelt att byta krokarna. Ja, Grynna det är ett ganska stort område, men det kan ju koncentrera sig på utsidan där så. Där nere? Där har vi visat att kontakter så det går ju runt ända in till viken liksom. Så ja, för jag fick mellan land och ja, på insidan. Ja, insidan. Och jag har bara fått på utsidan utanför bojen där. Ja, det far runt i huvudet nu. Nu far det runt i huvudet ordentligt här. Vi har ju inte så lång tid kvar av att stå här med en fisk. Inte för att det spelar så stor roll så, men vi vill ju göra bättre än så här. Så det handlar väldigt mycket om att välja rätt spot. Just nu har vi bleke och men hela sjön ligger väl så. Ja, i det närmaste. Men vi är ändå på läsidan så vi kanske kan få lite vind på andra sidan så vi ska byta vädersträck helt enkelt. Se om vi kan få en liten vindpust. Det är ju bra när man fiskar på hemmavatten att man har spots på olika ställen i sjön så att man kan välja. Ja, vi har 1 timme kvar till rapport. Vi har gjort en 35 minuters förflyttning för att som ni ser så har det blåst upp. Och det är det som behövs för det här stället. Så nu kommer vi med all sannolikhet spendera resten av dagen här. Förflytta oss mellan gryntopparna och leverera de stora damerna. Det är planen. Så vet ju hur det blir med mina planer. De är där för att ändras. Därför ändras. Beroende på vad som sker idag då. Men fiska djupt. Vi skulle ju kunna fiska grunt och lä också. Ja, men fiska djupt. Försöka hitta dem. Vi behöver minst en stor tjej här idag. Som kan hjälpa oss med topp 3. Och se till att vi är med i matchen. Och det får vi här. Nej! Lugn. Där fick jag den. Satan. Kom igen. Satan vad snabb den var. Känner ingen krok, ingenting. Kolla. Den där hade jag inte sedan tidigare. Längs hela. Ja. Som sagt var, 6 timmar. Jag kan stå här och kasta samma kast i 6 timmar. Det gör ingenting. Den kommer komma igen. Inte så jävla långt, men den höjer oss lite. Boom! Nej, jag vet inte om den höjer oss lite. Någon centimeter kanske. Där har vi den. Enkelt. En Mac-hybrid. Kom den. Fin gädda. Vet inte om den höjer oss någonting, men lite schysstare kondis på den. Nej, vad hade vi? 84-86. Ja, men han är 85. 85 centimeter. Petar upp oss 1 hel centimeter. Men det var en lilla som stod på den här kanten här så att vi har tro fortfarande. Plopp! Han är bra den där hybriden. Det är inte dumt det där med pädern i nosökeln. Den står lite med nosen i och den rasslar på som fan. Det är bra.
Vi ligger ute på frivattnet och spinner och har det trevligt i snöskvädret. Det förra stället höll ju en hel del fisk. Vi hoppas även att det här ska göra det. Det påminner om det förra. För att sjöarna ska hålla bra fiske och att det ska hålla stora populationer av just fisk så är det viktigt med vattenvård och sådana saker. Och det jobbar sportfiskarna med. Konstant och jämnt i det dolda. Det enda man behöver göra egentligen för att stävja det och hjälpa dem, det är att bli medlem. Så vill uppmana alla polare, vänner, de som tittar på programmet, som hejar på oss, kunder, rubbet. Ni som fiskar, gå med i Sportfiskarna. Nu! Jajamän, ju fler vi är, ju starkare röst har vi. Och starkast på vår scoreboard är just Team Sporting som dessutom uppgraderat 1 centimeter. En uppgradering skulle Team Upplev också behöva och de kör lite... Jag kör lite haspel nu. Det är nice. Oh jävlar vilket hugg! Oj. Vilket jävla hugg! Han skulle bara ha det. Ja, Fy bra. fan, det där måste varit en stor fisk nu. Ja, som vanligt. Rakt ut. Small det ordentligt. Det där, hörde du inte knaket i spöt eller? Nej. Vad vill han ha? Oj, vilket hugg. McTail? Nej, den här vet du. Han bara slet tag i hela skiten. Bulltease. Det där var riktigt jävla hårt. Över hårt. skallen eller? Han högg över alla krokar man fastnade. Nej, va? Ja, när man är som Jonas och mig och har fina båtar så vill man ju ha lite bra tillbehör att sätta ekolod och andra telefoner och andra grejer man har med sig i och att det sitter fast framförallt. Ram Mounts har många bra produkter. Här till exempel har jag fäst min iPilot Link-dosa. Jag tycker om att ha den här och stå och knappra lite på istället för om halsen. Det där är en smaksak. Den sitter stenhårt där, inga problem. Ekolodet sitter också på en så kallad D-kula, den största kulan med en kort arm på. Superstadigt när man åker hård sjö så inte ekolodet far omkring. Och här till exempel har vi en GoPro-kamera som sitter också på en arm. Och sen ser ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 spöhållarfästen. Och till dem har jag Rams spöhållare också. Så det finns massor med produkter. Bara gå in på Ram Mounts och kolla. De har en fin webbsida där ni kan checka in deras heta produkter. Så Ram Mounts, eller hur Jonas? Det är grymt bra. Det är grymt bra. Ram it bara. Ja, ram it down. Ram it up. Ja. Ramadan, ram. Ja, de gillar inte det i Vätternvattnet. Fast ibland... Ja. Ska vi röra på oss? Ja, det var ett hugg där, men... Jag vet inte om vi ska köra ett annat fiske. Fan, vad jobbigt det är. Det här stället var ju fan nice alltså. Ja, vi hittade lite bete där. Men nej, gäddorna, vi fick några stycken mindre, men nej, det har inte varit på där. Så vi försöker leta efter fler ställen med fisk. Betesfisk ska vi ha. Och gäddor. Ja, vi ska alltid ha gäddor. Vi ska ha gäddor, men vi måste hitta betesfiskar för att hitta gäddorna. Så är det. Måste få ett moment när det kommer lite mer gäddor. Snask. Fisket har varit segt för flera team och en förflyttning i de situationerna kan ofta vara en god idé. Och det är just vid förflyttningar som saker och ting kan gå fel, Ridderuda berättar. Ja, ni som har tittat på abborrfemman och gäddfemman vet ju vilka klantarslen vi är på Sportfiskegiganten. Vi kör på stenar och ger oss in på vågade uppdrag. Vår båt är försäkrad hos Videa som har faktiskt alltid ett gäng härliga erbjudanden till dig. Bland annat under vinterhalvåret så har de inte dubbel självrisk som många andra försäkringsbolag har. Och framförallt, de stöder sportfiskarna. På premien så skänker de 5% av deltagarna i gäddfemman 2021. Fan. Här kommer Lubbe med drönaren. Ja. Kolla. Alltså vi har ju fått lite tips här att här skulle vara detta område. Vi har själv inte fiskat där. Och det ser ju gösset ut på sjökortet och med tipsen så skulle det vara massor av växtlighet på botten. Men
Ja, jävlar om man inte en plantas. Och bara sand känns det som. Och lite grönt på botten. Så att jag tror all växtlighet har försvunnit härifrån. Alltså. Detta var ju en chansning. Vi är ju glada för chansningar. Alltså. Men det kanske blir lite väl. För vi har kört en jäkligt lång bit med bilen. Och bosatt oss på ett helt annat ställe på grund av detta här. Så. Ja, det är inte helt kul. Vi har ju inga direkta... Alltså ställen är ju massor och åter massor. Men det är mycket grunor alltså. Och det är inte riktigt vår kopp av te. Men vi får fiska på de här öarna utanför. Och hoppas att där står 3 gäddor av god kaliber. Ja, det känns ju lite halvt uppgivet, men det har inte hänt någonting här. Men, ja, det är ju, vi fiskar ju i en sjö där det är ju inget mängdfiske. Så att, och vi vet ju vad som kan hända. Det såg vi igår. Ja, detta här var ju inte riktigt vad vi hade tänkt oss. Vi hade tänkt oss en vik full med sån gräs som vi fiskade på igår. Fast en megavik. Som vi bara kunde ligga och bara banka av. Nu har jag ingenting. Det är soprent. Ingen fisk heller på den delen. Det kan ju vara det har blåst som bara den och bara blåst väck alltihop. Ja, men så är det. Men då borde det ligga liksom i drivor här. Längst in. Ja. Ja, nu är det inte lång tid kvar till lunchrapporten. Bara några få minuter att hova in de viktiga centimetrarna. Böjda spön har precis gjort en förflyttning. Hur ser läget ut på ert vatten, Karl? Jädra, kolla vattnet. Ja, det var inget bättre på vindsidan. Det var blekare också. Men... Kolla vattnet. Ja, jag ser. Det är ju fullt i grönsaker. Herregud. Jag vet inte så mycket, men det har väl med temperaturen fortfarande att den är så pass hög. Sen för mycket växtplankton. Tror jag det. Lite för lite djurplankton som äter växtplankton. Lite för varmt i vattnet så. Det blir lite grönt och geggigt. Jag hoppas det inte ska påverka. Det här ligger i ytan bara, så jag tror så att... Man får hoppas på det. Ja. Den här är kanske inte så stor, men i alla fall en tredje. Kom igen. Ja. Fan, där gick min puls upp alltså. Samma här. 1 minut kvar och vi har åtminstone... Papper. Jag har åtminstone en tredje. Boom. Och den här, den satte jag. Nu är det inte den fisken jag är ute efter på de här platserna, men hej. A fish is a fish. Still fun. Samma typ av hugg oavsett. Fan vad skönt. Återigen. Lite grann. Smurfen. Jävla bra när det är så här mulet väder. 74 har jag. 74? Ja. Yes. Ja, 74 centimeter. Skönt. Sista fisken. Det var 1 minut kvar. Nu kollar vi rapporten. Ja. Hej då. Första halvan av fiskedagen är därmed avklarad och ett fullt papper till slut för Team Jiggar.nu som placerar sig på en tredje plats med sina 228 centimeter efter Team Upplevs 233 centimeter som håller ett stadigt grepp om sin andra plats men kunde inte röra episodens bästa Team Sporting. I nästa episod får vi se om de kan uppgradera om det skulle behövas för att hålla sin första plats. Böjda spön kommer att börja nästa
nästa veckas episod med en fisk på pappret medan Team Sportfiskegiganten får söka sin första fisk. Lunchrapportens resultat kan ändra teamens beslut och strategier inför eftermiddagen, men de får inte reda på vilket resultat som tillhör vilket team. Vi leder på det. Sporting leder. Fast de tror ikke. Det er ingen, der kommer og gisse det også, der ligger først. Nej, det är 3 klart. fisk på Mac Hybrid. De tror, vi har blanket. Ja, det tror de. Alle tror, vi er blanket. Ja. Det er jo giganten, som har blanket. Og så har det jo Bull. Sen har jo Bøjdesbøen fået ind på en viper. Ublev, 2, Jigger 3. Så vi har ändå, vi är ju med. Ja, det leder vi så vi med. Det får man ju Ja, säga. men det räcker ju inte. Alltså, det räcker ju inte till någonting, men vi är till sist. 4. Ja. Det ser ut att vara ganska så svårfiskat då. Ja, episod 3 kan vi väl spola lite förbi och så drar vi igång 4 istället. Ja. Då ska vi se här. Lag 1, 102 cm. Mac Hybrid Smurfen. Och sen 86 och 85. Oj. Jag tror fan att man är böjda som leder. Kan det vara? Det tror jag. På 273 cm. Det är ju ändå bra jobbat. En 102. Lag 2 har 233 centimeter. 83, 77. Det är ju vi. Igen! Det är inte sant. Vi ligger tvåa på de här skitfiskarna. Ja. Okej, då fattar vi läget. Lag 4 har 77. Ja, men vadå? Då är det bara att gasa på här, gubbe. Men vi har chansen. Vi ligger 40 centimeter under ettan. Jo. Lag 3, 82, 74, alltså vi ligger 3. Jag är förvånad att ligga 3, för vi har ett fruktansvärt, egentligen ganska dåligt resultat. Lag 5, blank, 0. Jag vill bara säga det, jag vet precis hur det känns. Ja. Jag har inte haft ett hupp på 2 avsnitt. Mac Hybrid. Allt på hybrid eller? Ja, allt på hybrid från lag 1 då. Där har Wolf Creek Snass, Wolf Shad, Bonerbait. Bonebait. Damn it! Epic! He tricked me! He tricked me! Du är så jävla lätt lurad också. Ja. Ind og følge program 4. Då ska vi uppgradera så det är bara Beast Mode! Jag kan säga så här. Nästa avsnitt, då vänder vi allt det här. Det är 100% och det lovar jag att vi kommer att göra. Då vänder vi det här. Vi kommer dra... Vi ordnar det här nästa avsnitt. Vi syns då. Missa inte nästa veckas sammandrabbning när dag 2 avslutas och viktiga poäng delas ut. Prenumerera gärna på YouTube-kanalen och följ Tackle Shop Productions på Instagram och Facebook. Jag heter Lubbe Pytel och du har tittat på Gäddfemman 2021.